Fanns bra att du sitter här, du vill vila. Inga problem. Ja, för du är duktig på den systemet. Därför vi tycker att vi ska sitta här. Inga problem. Ja. Ja. Bara se till om du vill pausa. Nej, det är inga problem. Jag vill bara, jag blir... Nej, men vi förstår det därför. Du vet inte, det funkar bra. Come on!